ser också i de här hagen. Där går tranor. Oj! En hel flock tranor. Det är såna här ungtranor. De flyttar inte längre på sommaren, utan de stannar på Öland. De lever ungkarsliv och motsvarande då på Öland. Så de kan man ofta se in i våtmarkerna på Öland. Även ute på Stora Alvaret kan man möta 8-10 stycken som kommer över Alvaret. Väldigt fin naturupplevelse. Nu gick de bara på 75 meters avstånd här, så det var ju riktig höjdare. En sån där bonusupplevelse som man kan få längs den här vägen. På våren är det ju så fullt med tranor här. Det är det? Jaha. Terrängen passar ju utmärkt. Alltså det blandade, det är mosaikartade landskapet. Det är precis så de vill ha. Vi ser den lite bättre snart när vi kommer runt. Men här inne finns det orkidéer också i de här hagen. Där går tranor. Oj! En hel flock tranor. Det är såna här ungtranor. De flyttar inte längre på sommaren, utan de stannar på Öland. De lever ungkarsliv och motsvarande då på Öland. Så de kan man ofta se in i våtmarkerna på Öland. Även ute på Stora Alvaret kan man möta 8-10 stycken som kommer över Alvaret. Väldigt fin naturupplevelse. Nu gick de bara på 75 meters avstånd här, så det var ju riktig höjdare. En sån där bonusupplevelse som man kan få längs den här vägen. På våren är det ju så fullt med tranor här. Det är det? Jaha. Terrängen passar ju utmärkt. Alltså det blandade, det är mosaikartade landskapet. Det är precis så de vill ha. Blommar orkidéerna hela sommaren och växlar av varandra? En del sorter. Det finns ju över 30 arter orkidéer på Öland. De första blommar då i slutet på april, början på maj i varje fall. Ja. Och sen håller det säsongen på ända in i slutet på juli, början på augusti månad. Ja. Innan de sista har blommat ut. Så att det börjar egentligen med sankspärsnycklar. Det är den första som kom. Och så slutar det med skogsknipprot. Ja. Som är en av de absolut sista. Tänkte om man kunde se några här inne. Se. Här är en grind. Här kan man gå in. Här är humleblomster. Det är en gammal fin ängsväxt som tillhör det här skötta landskapet. Ja. Lite skuggiga men ändå öppna, tuktade landskapet. Det är humleblomster. Tillhörde de gamla lövängarna på Öland. Det är två blad. Här har vi första orkidén. Det kom bara 3 meter. Det står 1, 2, 3 stycken här. Två blad. Det är den mest oansenliga orkidén utav den öländska. Den är helt grön. Blir inte annorlunda. Den är så. Ja, den förblir så här. Därför går man ofta förbi dem. Ja. Och folk blir alltid förvånade när man säger, ja men här växer det två blad. Och sen pekar man på den här. Och så säger man, va? Är det en orkidé? Mm. Det stämmer inte med bilden utav orkidéer. Så praktfulla växter och mycket färg. Här står det 1, 2, 3 stycken till. Och, ja just det, hela vägen. Så är det med många orkidéer. Man ser kanske en först och så ser man flera. Och nu ser jag en nattviol eller två som kommer där nere. Små. Framför fötterna på dig. Så två nattvioler här. Nej, ja. Här har du är en. Är det fina när man tittar nära på dem? Ja, visst är de det. Det kunde kanske också vara något att förstora en sån här. De har ofta så fina former. Ja, det är det. Ni kan ju se vilka vi hittar här ute. För där finns ju, om du vill ha en växt så är det ju väldigt tacksamt. Därför att alla människor är intresserade av orkidéer. Ja. Det har jag märkt på mina vandringar att det måste vara mycket orkidéer med. Precis. Det där är en utav, det finns 3 arter nattviol på Öland. Det där är en utav dem då. Mm. De här blir vita. Ja. Det här är den som heter bifolia. Den kallas för vanlig nattviol. Mm. Det finns den som kommer lite senare som heter grön nattviol.
som är ganska, ja, till och med mycket lik den här, men den kommer lite senare och lite kraftigare växt också. Där inne är det, nej, det var en vitsmål. Den här, tre stycken, där står det en till. Det är väldigt små. Som ja, de ser ju så mycket, de ser ut på så många olika sätt. Men vad gör någonting till en orkidé? De är ju fleråriga då, så de kommer på samma växtplats år efter år. Om förhållandena inte växlar för mycket, ändras för mycket, så kommer de år efter år. Mm. De är ofta väldigt lika blad. Ja, det stämmer det. Nattviol och tvåblad, de har två blad nere vid marken. Mm. Så om man tidigt på våren ser två blad, så är det antingen